Idag är det måndag den 9 september. Då har vi tagit ut valparna igen. Vi hade dem och vände då förstås. Idag har de halsband på sig. Vi är jätteglada att få det. Och flickor är lila, rosa och röd. Alla andra pojkar och förstås snövit som är rätt så vit. Ja, oh, du kan snövit, du är duktig. Ja. Det är skojigt att vara ute, va? Ja. Oh. Hej då. Får jag klopp i halsbandet? Så ja. Så. Nej, vad fina ni är då. Ni är så fina så. Ja, ja. Lila och röd. Nej, rosa och röd. Nej, du inte byta halsbandet så. Nu är fröken Lila som ska busa med pojken. Ja. De utvecklas varje dag. De springer mycket, mycket mer idag än igår. Väx och bli starka. Olika storlek på dem, men de växer jättebra, så det blir en väldigt fin kull. Det är en väldigt fin kull det här. Leverans från 27 september. Alla enligt SKKs regler. Avmaskade, chipmärkta. Veterinärbesiktiga förstås. Fröken Lila, kom då! Oj, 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 oj! Hej, fröken Rosa! Hej, du söt mors! Hej! Och fröken Lila, här var du. Hej, hej. Åh, så fina ni är då. Åh, så fina ni är allihop. Och nu är geting där också. Mm, så. Ja, nu får ni väl se den idag igen då. Det har gått 4 minuter. Tar vi en annan dag, hej då.